Jag tycker jag har världens roligaste jobb. Jag tycker om gemenskapen och det är kul att möta så nya utmaningar. Det är en ny match och det är nya förutsättningar varje dag. Jag tyckte att det var en väldigt bra utbildning. Jag gillar inte att sitta riktigt i skolbänken så mycket och mycket teori och så. Så det, på så sätt var det väldigt bra med väldigt mycket praktik och komma ut i företagen och glömma och känna. Roligast är att man jobbar med likasinnade, man älskar sport, man jobbar med sport. Ja, roliga arbetsdagar och filmar en hockeymatch, liksom. Det är bara kryddan på moset. Utbildningen har betytt jättemycket för branschen. Jag kan bara se till oss på Onside. Vi använder dagligen Excenter-elever. Vi är anställda Excenter-elever och vi använder en stor frilansbas som består av Excenter-elever. Jag kör nästan aldrig en produktion utan att det kommer någon från utbildningen. Vi vill bidra med våra erfarenheter och hjälpa studenter, ungdomar att komma in i den här branschen på rätt sätt. Och vi tror att en sån här praktisk utbildning är bra för branschen framöver. Inte bara för HDR eller våra samarbetspartners i den här branschen, utan för att helt enkelt se till så att det finns folk som vill jobba med det här om 40 år. Jag har alltid varit intresserad av TV, bara att jag inte visste vad inom TV. Och den här, när jag läste om den på hemsidan, så verkar den vara väldigt bra och det var den verkligen. Den har ju gett mig det jobbet jag har idag, så jag är tacksam. Jag tycker att det här är världens chans att få gå på Excenter. Man får lära sig så många delar i TV-produktionen. Man får chans att testa på och känna att det här är det jag brinner för. Och framförallt, man får vara ute i branschen, skapa kontakter. Och det är det viktigaste sättet att få in en fot på arbetsmarknaden när det gäller TV-branschen. Jag vill bara söka och jobba med sin hobby liksom. Kan inte bli bättre.